इधर ही हूँ, इधर ही। कर दो, हाँ कर दो, कर दो। Please, please go ahead. It's here. How does it work? It's here, in the top. Yeah. Just want to check the technology. वीडियो ले लेता हूँ, आप आगे चलते नहीं, मैं पूछा और आगे चलना है, कहीं भी चलेगा।
Tåget som tar oss till Helsingborg. Vi kommer till Helsingborg via bland annat Årestad, Hornby, Köpmanflygplats, Malmö central, Lund, Landskrona. Sen kommer vi till Helsingborg som kommer att sluta runt och tåget. Vi tar med vid alla timmar och dörrarna och med den gången att flyga från bagage. Stora väskorna ska placeras under eller mellan sätena medan mindre väskorna ska placeras på taxihyllan. Vi kommer strax ut och stötta på att bli jätten. Vi har de här förresten. Och det är någon som har bortisträngit gång för Helsingborg, Kallinge, Amandeder, Årestad, Tornby, Copenhagen Airport, Malmö Main Station, Lund, Landskrona, en Helsingborg och vill ha samma destination på det sättet. För second reason, please keep doors in ice before the leg. The leg should be under in between the seats and small that you can have on the overhead rack. In a few minutes, we'll proceed to your control and appreciate your help on that closed account. For further information in English, please contact the train crew and visual.